Hej. Jag filmar behind the scenes. Hej. Hej, hej. Hej. Hallå. Hallå. Hej, hej. Var det bra? Ja. Hej. Hallå. Nu ska vi. Vad är vi någonstans? Nej, det säger vi inte. Nej, för vi har hittat världens grejens location. Men alla vet vad det här är säkert. Okej. Okay. Ja. Jag säger nej. Kör vi. Se hur det här blir. Det är just. Det här är nice. Men prova att ställa där lite vid stolarna. Eller vid bänken menar jag. Och så ska bara för att det vore nice med lite så här förgrundsglurr. Bara lite sådär typ. Nu kommer mitt fan det här. Det kommer mitt signature move här. Byter om backstage, behind the scenes. Inga konstigheter. Går bra? Det är så jävla bra. Och jag fan, det där är vilken snygg. Är det någon jack, kappa, ryggväska? Ja, alltså, jag vet inte riktigt vad det här. Jag bara tänkte så här. Man kan byta om i den i alla fall. Det är ju bra. Ska vi ha... Har de mycket snyggare? Okej, vi ska se här.